Jag ska börja med att visa SketchUp, och här är ändå våra verktyg jag kommer att visa och bygga det här huset. Och det är löjligt hur fort det går att bygga det här huset. Man lär sig på 5 minuter. Det är ganska enkelt program SketchUp och lära sig grunderna. Pen och det, man ritar ut saker där. Det här verktyget, rektangel som det låter, det är det verktyget. Circle, det måste väl rimligen vara den. Offset, lite svårare, förklarar jag strax. Pull, det är när man skapar upp själva huset och material sen att jag stoppar tak på den och lite fönster. Så att, ja, vi sätter igång helt enkelt. Så att jag dödar SketchUp sådär. Nej, behöver inte spara. Och ni hittar SketchUp på skrivbordet. Den ser ut sådär, och det ligger andra program bredvid dem, och de kommer vi inte använda idag. Det här är om man ska göra ritningar, och det här är använder jag aldrig, bara väck med den. Så dubbelklicka på SketchUp så borde den starta upp, och när ni startar upp så borde den också vara inställd på meter. Men det är inte säkert, så att är ni osäkra så kan ni klicka på Choose Template, och sen ser ni till att ni väljer Simple Template Meters. Och ja, det är krångligt för oss att räkna i tum, för att ja, det är krångligt för alla att räkna i tum, tror jag. Men meter är ju lite enklare, så att väljer meter här och sen tar jag Start Using SketchUp. Sådär ja, och nu tar det lite tag innan den drar igång. SketchUp är jättelångsam på att räkna på ytor. Sådär ja, då trillar den igång här. Just ja, min ser lite annorlunda ut än er. Sen att här är en toolbar som inte ni har, och den här ser inte heller ut för er likadant. Och här har vi massa lampor och grejer. Det här är plugins så att man kan modellera lite snabbare vissa saker. Jag tror jag tar bort dem så blir det lite enklare för er. Den här tjejen heter Susan förresten. Hon är med i DevTeam. Alltså, ta fram SketchUp. Så att det går på Viewer uppe. Tar jag Toolbars. Stänger jag bort 1001 Tools. Då tar jag bort den här. Den kommer vi lägga tillbaka sen till er. Sen, just det, Getting Started har ni väl antagligen från början. VFS Lite. VFS Main Toolbar och Views tar jag bort. Så tar jag Close där. Sådär, det där kommer ni, missar ni kanske att se, så jag går tillbaka så tar jag View och ser ni här första toolbars. Ska vi se här. Jag tror faktiskt att på en gång sätter Large Toolset, för att det kommer vi behöva ganska fort, och sen tar jag bort Getting Started. Jag tror faktiskt det räcker sådär. Ja, det räcker nog så, så tar Close där. Sådär, här är vi Susan. Och henne behöver vi inte, så jag tar bara väck henne. Ja, just ja. Såg ni att zoomar in och ut. Och det är bara rullmusen helt enkelt. Fram och tillbaks, fram och tillbaks. Och vill jag panna åt sidan så kan jag använda den här handen här. Eller håller bara nere shift och mitten musknapp. Alltså shift och mitten musknapp. Och bara mitten musknapp, det gör man så. Så att, jag skulle inte rekommendera att använda SketchUp utan en mus. Väck med dig, så. Och ja, jag började helt enkelt att rita huset, och jag ska bygga ett attefallshus att ungefär 25 kvadrat. Så att tar här rektangeltoolen, börjar med grunden, snäppar i mitten där, och sen drar jag den här en liten bit, men look in no hands. Jag bara drar, jag trycker ingenstans, jag bara drar ut den en bit. Men innan jag trycker så skriver jag 5. Semikolon 5 och sen enter, och tar jag den här pilen här eller spacebar, så avvaktar man verktyget. Jag ska säga, jag ska flytta upp den här, se att här nere så kommer ni märka att när jag gjorde så här så var det 5x5 meter, alltså 25 kvadrat. Jag tror vi gör om det där, så jag tar delete. Det här brukar folk ha svårt att hålla reda på. Tar stolbaren där och sen ser ni att jag flyttar ut här, så märker ni hur dimension nere till höger blir större och mindre. Och 5, så att vi har första värdet som en 5. Och sen tar jag semikolon och 5 igen. Och alla vet inte vad semikolon är, kommer jag på. Och det ser ut så där. Och man håller ni alltså nere shift, och det ligger ganska nära allt GR på tangentbordet. Så. Sådär. Och då vill jag lyfta upp den här
Och då använder jag pull här, push pull. Så att när jag får den här push pull över här så det ser jag, den reagerat där över, så att när jag är över den så drar jag upp den och sen skriver jag fort 4 och enter. Och då ser ni att det vart en 4 meter hög. Det är ganska bra för att det blir snedtak. Sen tittar på lite från sidan och nu ska jag katta bort den här delen av taket, så att jag tar line. Nej, jag skrev pentool, men jag menar line tool. Ska vi se här, vi sätter väl en lutning på taket så där får bli bra. Och vill jag ta bort den här, och då använder jag samma som jag skapar geometrin, att ta push pull. Och så ser ni att den går över där och blir den markerad, den här facen. Just ja, face, det är alltså alla de här ytorna som kallas för face. Så, och sen drar jag den hela vägen till, jag kan snäppa på den här edgen här också. Alltså det här är en edge, så försvann den. Det var ju lite opedagogiskt, det här är en face och de här linjerna här kallas för edges. Alltså, vad ska man säga, kant på engelska. Så där, och sen vill jag ha lite överhäng på mitt tak så att det ska sticka ut där, så att jag drar upp den här en bit så. Säger 0,2. Drar vi ut den där till, ska vi säga 0,5. Ja, det får bli bra. Sätter här också till 0,5. Alltså 0,5, det blir då 5 decimeter. Okej, nu vill jag ut den här på... Oj, jäklar, det var inget fint. Nej, jag får nog dela av den här, annars kan jag inte dra ut bara takdelen så att säga. Så att, där och jajabum. Och den här får vi dra ut 0,3, blir nog bra. Ja, det vart bra. Tar vi den här sidan också, 0,3 tror jag vi kör på den här också. 0,3. Så där, då har vi nästan färdigt vårt hus. De här linjerna här, de är lite i vägen när man håller på med SketchUp, så jag vill faktiskt ta bort dem. Så jag tar suddet här. Snabbkommandot för suddet är E som i eraser. Så där. Nu jobbar jag ganska fort, men det går ju att pausa och spela upp igen på YouTube så där. Okej, jag tror faktiskt att jag är färdig med det här huset nästan. Jag ska ha stort fönster i mitten. Och antingen kan jag rita ut fönstret bara så där. Problemet är svårt att få det i mitten. Så att istället för att använda rektangel så använder jag det här finurliga verktyget som är en offset. Och vad den gör är att den kopierar en annan linje. Och då, det här är lite trixig att använda. Men jag zoomar in lite grann här. Ska vi se. Ja, nu känner den av. Och sen drar jag in. Den vill hemskt gärna bara snappa så där. Av någon anledning som bara SketchUp vet. Men man håller in en mus, vänster musknapp och sen drar man tills man är nöjd. Beroende på hur stort fönster man vill ha. Det får bli bra sådär. Så. Och sen trycker jag in den en bit. Trycker in 0,2. Sådär. Ja, det är väl bra sådär. Okej, nu är jag klart nästan mitt hus. Jag tror förresten... Jag vill nog ha genomskinligt glas här. Och det fixar man ganska lätt. Någon som håller på i Photoshop eller i CorelDRAW känner igen den här paintbucketen här. Där man lägger till material. Så att jag markerar den. Och om ni har redan default tray framme så borde automatiskt material väljas. Är det så att ni inte har default trayen här så kan ni gå på Windows här. Sen tar ni default tray och sen står det hide för mig. Default tray show. Sådär. Och så väljer ni material här. Är det så att ni inte ser material här så får ni lägga till den i default tray. Och sen bockar ni för material. Nu är min förmarkerad idag. Sådär. Så ser jag något som är fönsteraktigt i rullistan här. Så tar vi glass and mirrors. Ska vi se här. Ja, det får bli bra. Det ser ganska fult ut. Alla texturer som är default med i SketchUp. Men det går ganska snabbt att göra dem. Sådär. Och... ja, jag lägger väl en grund på den också så att den inte, jag tänkte ha en trä, det är inte bra att trävirke står direkt på marken, så jag lägger en till offset här. Det var så skjut, jag har ritat något fel här. Ser du? Ingen aning hur det där har kommit, men det får vara, jag bryr mig inte. Jag måste ha klantat mig någon gång. Ja,
Ja, det där var ju mindre snyggt. Det får vara där, skiter i det. Så. Sådär. Okej, okay, men tänk om någon hälsar på. Då vill man ju se vem som kommer och hälsar på. Så jag tror ju faktiskt att jag gör ett runt fönster där också. Och sen gör jag till lite innanför. Det är bara för att jag får en fönsterkarm också då. Sen drar jag ut fönsterkarmen och sen drar jag in fönstret. Och sen lägger jag på glas, sådär. Okej, okay, jag tror faktiskt att... ja, det får vara bra så. Jag tror ni har fattat galoppen. Nu vill jag att ni ska fortsätta att texturera hela huset. Och sen vill jag att ni bygger en liten tomt runt huset. Och jag måste ju ha ett utedass såklart. Det var allt för mig. Det var gått igenom att ta och sammanfatta det. Att vi börjar med att använda den här rektangeltool. Och sen använder vi pull för att få upp den så. Så använder vi cirkel när vi gjorde den där. Så. Och vi kan pulla upp den också. Och sen har jag visat offset. Och det är den där. Så man kan ta den där. Så drar man in så. Och sen pullar vi ner den där. Så ja. That's it. Svårare än så är det inte. Good luck!